Okej, tjena tjena YouTube, god morgon. Att vi har lite stress, jag skyndar här. Idag ska jag tävla. Och nu är det klockan 7 på morgonen när vi håller på att stressa till en grabb som heter Sean. Så nu hoppar jag in i bilen här. Det blir kanske inte asbra vinklar. Men som jag sa, idag ska jag tävla. Så det är en sjuk upplevelse. Och vi får hoppas att det går bra. Jag tror att det kan gå bra, jag har sovit hyfsat. Vi ses där. Tjena tjena. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jab her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper. The visa, capicia, I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho, swift this like Kumacho. I got so much style, I should be down with the stylistic. Make up to break up, niggas need to wake up. Smell the Indonesia, beat you to a seizure. Then fuck your moms, hit the skin to amnesia. She don't remember shit, just the two hits. Her hitting the floor, and me hitting the clits. Sucking on the tits, had the hooker begging for the dick. And your moms ain't ugly, love, my dick got rocked quick. I guess I was a combination of House of Pain and Bobby Brown. I was bumping around and jumping around. Jacked her, then I asked her who's the man. She said B.I.G. Then I bust in her E.Y.E. You're dead wrong. Satsa på 130 bänk, tror jag. Och se hur det går. Vi uppdaterar. Kolla vidare. Prenumerera. Satsar vi på pisstunga vikter nu. Hoppas det går bra. Det är ju snart.
snart. Press. Rack. Press. Now every other day I'm right. Som en trend. Tjena, tjena. Nu står jag här utanför Södertäljes atletklubb. Bänken hade kunnat gå bättre. Så jag försökte kompensera genom att lyfta mer i mark. Men sen så kom jag på att det är DM i höst. Så man får kvala till SM då istället. Men jag är genuint skitnöjd över denna tävling. Så vi ses i framtiden. Ni får önska mig lycka till. Tack så mycket. Kommentera, prenumerera, gilla och dela. Tack så mycket för att ni kollade. Tjena, tjena.